Det här är Aktuellt rubriker ikväll. Här går matchen! En riktig OS-rysare. Men Nils van der Poel tog olympiskt guld. Efter de slopade restriktionerna, hårt tryck på bokningar av fjällresor. Jag tycker att det ska bli jätteroligt att göra någonting annat som inte är bara att vara hemma. Eftersom att det är det enda man har varit de senaste 2 åren. Och kvinnor tar upp kampen mot kriminella gäng i Sydafrika. We're looking after the houses, the streets. Ja, det är söndag kväll. Välkomna till Aktuellt. Och vi börjar med Nils van der Poels guldlopp på 5000 meter. Det blev ju en väldigt, väldigt spännande avslutning som gav Sverige en andra guldmedalj i detta OS. När han går in i den sista kurvan upp mot upploppet. Kom igen, här kommer nu, Nils van der Poel, 5000 meter. 6.04, 6.05. Här kommer kom Nils van der Poel. Kom igen. Vad går han mot kom för igen. Tid? Kom igen. Han går mot guld! Med den här uppvisningen blev 25-åriga Nils van der Poel från Trollhättan den första guldmedaljören i skridsko sedan Thomas Gustafssons under OS i Calgary för 34 år sedan. Högst upp på prispallen blev det känslosamt. Det här tar en, det kommer ta en tid att smälta. Nils van der Poel gick ut som sista par och med ett varv kvar låg han 99 hundradelar bakom ledartiden. På hemmaplan följde familjen dramat och det var nervöst. Och det här var värre än vanligt. Framförallt där när han gick upp på ett 29-3 varv. För han brukar liksom hålla det jämnt och snarare öka. Då kändes det svårt. Men ja, han kom tillbaka. På fredag väntar ett 10 000 meters lopp och systern Hanna tror på ytterligare ett guld. Jag ska inte jinxa, men det tror jag. Jag tror att han har bättre förutsättningar för 10 000. Ja, på fredag vet vi. Amerikanska elitsoldater har idag landat i Polen nära gränsen till Ukraina. USAs president Joe Biden har gett order om att skicka totalt 1700 soldater till Polen som del i en större NATO-förstärkning i Östeuropa. Förstärkningen beskrivs som ett symboliskt stöd till NATO-länder som oroats av det spända säkerhetsläget och risken för en rysk militär offensiv mot Ukraina. Däremot så har NATO sagt att man inte kommer att skicka trupper till Ukraina, inte heller vid en eventuell rysk invasion. Just nu så pågår en omfattande kampanj mot Sverige i sociala medier där det påstås att svenska myndigheter kidnappar barn till flyktingar. Enligt Myndigheten för psykologiskt försvar så har det här eskalerat under de senaste veckorna, framförallt i arabisktalande kanaler med miljontals följare. Där finns klipp och texter med felaktiga beskrivningar av hur barn kidnappas, rapporterar Sveriges Radio Örebro. Vem eller vilka som eventuellt organiserar kampanjen är oklart. En ökad spridning på Twitter och sen så valde Svenska institutet att gå ut och bemöta det här i arabisktalande medier. Och då blev det en rejäl kraftig reaktion, alltså aggressiv. Och vi kunde även se att man koordinerade reaktionen och då dök det även upp just hot och hat, och alltså hot om våld och hot om terrorattentat. Beskedet om att restriktionerna snart slopas har gjort att svenskarnas intresse för fjällresor har ökat. Andelen bokade hotellrum för februari har mer än fördubblats jämfört med förra året. När vi träffar familjen Sigsäter Tjäder i Karlskrona är syskonen förväntansfulla inför deras skidresa strax innan sportlovet. Jag tycker att det ska bli jätteroligt att få hänga lite med familjen och ha lite roligt tillsammans och göra någonting annat som inte är bara att vara hemma, eftersom att det är det enda man har varit de senaste 2 åren. Vad tycker du? Ska det kännas som att åka iväg?
Det ska bli jättekul. Och åka skidor. Största rädslan är väl att bli sjuk typ dagen innan vi åker. Men sen är det väl också en lite chansning. Men nu har man varit hemma så länge så att då får man väl ta den smällen. Att blir man sjuk så blir man. Ja, efter ungefär 2 års tid med förbud och rekommendationer av olika slag vågar sig allt fler svenskar ut och resa. Och i takt med att restriktionerna lättar så ökar även intresset för resor utomlands. Den senaste tiden har allt fler bokat resor till Alperna över sportloven. Ett tydligt exempel på att faktiskt människor är sugna på att ut och resa nu är att de som kanske valde att avboka sin resa i december faktiskt ringer till oss nu och frågar, har ni någonting kvar i mars? Så att det är ju ett väldigt gott tecken på att folk faktiskt verkligen, verkligen känner att nu får det vara slut på detta, nu vill vi ut och resa. Andelen bokade hotellrum i Sverige för februari har mer än fördubblats jämfört med förra året. En ökning med 113% och för mars månad ligger siffran på 72%. Men vägen tillbaka till samma nivåer som innan pandemin är fortfarande lång. Andelen bokade hotellrum för mars är 30% lägre än 2019, alltså innan pandemin. Och med många skidåkare i fjällen under de kommande sportlovsveckorna, ja, då ökar risken för laviner. Och dessutom så åker fler och fler utanför pisterna. Intresset för toppturer och piståkning och även snöskoteråkning utanför lederna ökar. Ju fler människor som rör sig i terräng där det kan gå laviner, så rent statistiskt sett ökar ju sannolikheten för att man kan få människor som är inblandade i laviner. Och att det är allt fler som söker sig utanför pisterna bekräftas av Åre Lavincenter. Toppturnet verkar ha ökat om man ska tro försäljningssiffrorna på turutrustning. Och många av sina tror att det här är en effekt efter covid att folk vill ut och röra på sig. I förrgår så omkom 4 svenskar och deras österrikiska guide i en lavinolycka i Österrike. Vilket gör det till en av de allvarligaste lavinolyckorna som drabbat svenskar. De senaste 20 åren så har ett 50-tal svenskar dött i lavinolyckor enligt Naturvårdsverket. Ser man på den långsiktiga trenden så finns inga tydliga upp- eller nedgångar. Men förra året så dog rekordmånga i lavinolyckor i Nordamerika. De hade också ett väldigt, vad ska man säga, en dålig struktur i snötäcket som gjorde att förhållandena var farliga under en stor del av säsongen. Finns det någon slags koppling mellan klimatförändringar och lavinrisk? Det finns ju absolut, för klimat, eller framförallt väder, är ju det som orsakar laviner. Men kopplingen är nog väldigt otydlig, eller det finns stor osäkerhet. Det kan ju slå åt båda håll faktiskt. Antingen mer laviner under kortare perioder i samband med intensiva stormar, men kanske också egentligen färre laviner ifall vi får färre dagar och färre platser med ett snötäcke. Totalförbud mot vinster i välfärden och nej till NATO-samarbete. Det är 2 av de frågor som Vänsterpartiet kommer att gå till val på. Det står klart när partiet idag avslutade sin kongress där flera skrivningar i partiets valplattform skärptes. Partiet vill också riva upp dagens pensionssystem och driva på för en stor grön klimatomställning som stöds av politiska beslut. Och Vänsterns partiledare, hon kommer till Agenda studio ikväll. Visst är det så, Anna? Det stämmer bra. Nooshi Dadgostar är på väg in i studion. Jag tänkte fråga henne om Vänsterpartiets nya profil med mindre fokus på flygskam och köttätande till exempel. På onsdag lyfts pandemirestriktionerna och livet återgår till det normala. Eller blir det kanske lite roligare än tidigare? Om man tittar historiskt efter tidigare pandemier, så spanska sjukan, men ända tillbaka till digerdöden och sådär, är att efter de här svåraste pandemiåren så blir det en period av liksom frigörelse och lössläppthet. Cecilia och alla andra, missa inte Agenda direkt efter Aktuellt. Vi kollar om några minuter. Tack så mycket, Anna. Vi går vidare nu till Sydafrika och den senaste tidens rapporter om den enorma korruptionen inom regeringspartiet ANC:s högsta ledning. Samtidigt så skenar arbetslösheten och staten har dragit sig tillbaka från många fattiga områden där våldet har ökat. Men vår reporter, han har träffat en grupp kvinnor som inte tänker sig på när de kriminella gängen tar över. I Kajlitsa utanför Kapstaden är kriminaliteten en lika naturlig del av vardagen som att inte ha tillgång till egen toalett och rinnande vatten.
Ludwig Kamata ska just börja berätta om ett väpnat rån som han nyligen var med om när en släkting passerar. We are talking about this gun robbery, this hijacking, this all this madness that is happening. So this is one of my nephews I was just sharing about. He was also once in the same situation. The guys pop into his house. I was stabbed in the chest and my back. Him, he was shot in his leg. Polisstationen här i området försvann 2016 och de kriminella gängen fick fritt spelrum. Men nu har samhället och kanske framförallt kvinnorna slutat hoppas på att staten ska hjälpa dem. De har tagit saken i egna händer. We're looking after the houses, the streets. We're taking the people that they are going to the stish, they are going to the rank, they are going to school. We're patrolling all those things. De har inga vapen att slå tillbaka mot gängen med, men de har annat att ta till. The gangsters who rob people are the people of the area, so they won't rob anyone while they see the ladies, because of they know maybe one of the ladies knows me, you know. Liknande initiativ finns på mängder av platser runt om i Sydafrika. Frivilliga driver skolor, de reparerar vägar och ordnar tillgång till el och vatten. Och den enorma korruptionen och stöldfesten inom delar av den politiska eliten i ANC både upprör och skrämmer. ANC was a freedom movement. Why did it come to this? Why did the politicians become like that? I'm scared to talk about this thing. I don't want to talk about this issue. Under pandemin har arbetslösheten stigit dramatiskt här i Sydafrika och de fattiga områdena har fått många nya invånare. Och de områden som har poppat upp bär verkligen spår av pandemin i sina namn. Här borta har vi till exempel Lockdown Village och åt det här hållet ligger ett område som heter Quarantine, alltså karantän. Det kanske är ett sätt att skratta åt hela situationen. Och det gör man även åt våldet. Eller är det möjligen åt en reporters naiva fråga? So do you see much violence? Yes. Yeah. What violence do you see? Much violence. Much violence. Det har blivit dags att titta på väderkartorna nu. Ny vecka. Hur ser det ut? Det ser ganska soligt ut faktiskt. Dagens snöfall dröjer kvar i norra Norrland ikväll och natt, men kommer att mattas av efterhand och morgondagen blir en solskenshistoria i nästintill hela landet. Men man får räkna med fortsatt mer moln i norra Norrland, även lite rester av dagens snöfall. Även mer moln i sydvästra Götaland. Det är minusgrader i Norrland som gäller under morgondagen, men upp mot 4-5 grader i söder. Då kommer det kännas kallare än vad termometern visar eftersom vi har en byig nordvästlig vind. Även kvällen blir mestadels klar, men vi har ett nytt nederbördsområde som lurar västerifrån som under natten mot tisdag sen drar in. Molnen tätnar, regn drar in i söder som sen övergår i snöfall vidare norrut. Men det här nederbördsområdet rör sig ganska snabbt, så redan tidig eftermiddag spricker upp återigen, men fortsatt mycket moln i norr. Riktigt blåsigt kommer det vara i söder här under tisdagen med hårda vindbyar. Och västliga vindar fortsätter att pumpa in snöbyar i fjällen här senare under veckan. Vi har även ett par lågtryck som på sydlig bana rör sig österut. Men däremellan plats för en del februarisol. Cecilia. Och ändå bra. Tack så mycket, Maria. Imorgon då är Aktuellt tillbaka igen. Men nu så tar gänget på Agenda över. Tack för er.